När Kalifornien förbereder sig för potentiella juridiska strider mot den kommande Trump-administrationen begär guvernör Gavin Newsom $25 miljoner för att stärka Attorney Generals Legal Defense Fund. Fonden är utformad för att skydda delstatens politik när det gäller invandring, abort och klimatfrågor. Jesse Gabriel, som lade fram förslaget om finansiering, lovade att delstaten kraftfullt kommer att försvara sina värderingar mot federala övergrepp. Kalifornien har en historia av att utmana Trump-administrationen med fler än 120 stämningar som lämnades in under hans första mandatperiod, vilket resulterade i betydande segrar i frågor om invandring och befolkningsstatistik. The last time this administration was in power, of the lawsuits that we were forced to file against the administration because it violated the law, California prevailed in 80% of those lawsuits and saved our state an enormous amount of money. Kongressledamoten Vince Fong, som representerar Kaliforniens jordbruksregion Central Valley, föreslog att delstaten istället skulle samarbeta med den tillträdande Trump-administrationen. Newsom föreslår också åtgärder för att motverka potentiella federala åtgärder. Dessa åtgärder inkluderar att återuppliva rabatter på elfordon och skapa en reservfond för katastrofhjälp. Trots ett hotande budgetunderskott på $2 miljarder kallar Newsom den juridiska fonden för en avgörande investering för att skydda Kalifornien. Vissa lagstiftare motsätter sig dock detta tillvägagångssätt. We do not need to be going down the path of spending more taxpayer dollars suing the federal government to create an adversarial relationship so we can't take care of the many problems. I know we paint this rosy picture of California. We have a lot of problems and we need cooperation to fix it. Med en demokratisk övervikt i den lagstiftande församlingen siktar delstaten på att slutföra åtgärderna före Trumps tillträde den 20 januari.